Men det är ändå så. Jag Det har varit möter roligt. det. Ja. Jag möter ett lag och det är bra. Han har Mahrez, Isoko, Wijnaldum, Salah, Crespo, Lucas Hernandez, Varane, Tomori också. Tomori är så fucking bra. Han kommer från Chelsea. Men Rudy go to the best, yeah? So much potential and kickoff is just moments away. This looks like a really good game, Alan. What the fuck? There's certainly a buzz in this stadium. Minutes leading up to kickoff. Yeah. I hope the match doesn't disappoint. I don't think it will. We've got a couple of attacking sides here. Jag har kommentaren. Vad har du för huvud till mål? Jag har ju fucking Courtois i mål. And they've got a man out wide. Men det frågan var som med det här, kolla. Frågan var alla gjorde det där. Han som låter sex var. Ja, han kunde bara göra mål. Jag vet inte fan om han lyckade göra mål också. Nej men, oh my god. Vad är markingen? Vad är markingen? Han kyssar. Direkt, okej. Okay. Välkommen till... semifinalen, det var ju ett sjukt lag. Jag har ju samma målfest som jag gör. Well, I guess you practice that in training and it probably works one time in 100, but it's worked one out. Jag vet inte om han kyssade på grund av att det var ett snyggt mål. Men eftersom man inte skippar efter och kollar på allting så... Jag funderar på om jag bara borde time och waste så att han blir så här frustrerad. Men det var jättegej för det var hans första skott. Första typ, första som hände i matchen. Musa Sissoko. Rafael Varane. Åh nej. Nej, åh. Men! Vad var det där? Pepe, för helvete, när han sitter och är äcklig. Ska ni sitta, ska han sitta och fucking massa tur och grejer. Hernandez. That's an easy interception. The pass wasn't really a very thoughtful one. Pogba. Jordi Alba. Han är bra på att försvara, men jag tycker inte han är så jävla bra på att anfalla. Men det här spelet går ju typ ut på att försvara, så man kan försvara så kan man vinna matcher. Men är det någon som är pådrat till donken eller? Nej. Men det hade ju varit nice. Nej, men ljudet. Det går inte att ta bollen. Det går inte att ta bollen om Sissoko eller hur, Bassa? Jag vet inte. När killen bara stod där i timme säger Gramos. Det var ju liksom... Men kom igen! Det var som en kappfight eller smog. Jag har ju team of the Kanté istället. What the fuck? Vad har du annars? Har du bara en CM eller? Nej, jag har ju tre, men jag har ju Zidane och Gerard också. Ja, Gerard. Ja, okej. Men Gerard borde skicka sig Gerard för att det är så kan skit. Men se, det är så... Men vad är det här? Han har så jävla mycket flit i försvaret. Och nu kommer han göra mål bara för att... Men jag vill göra... Jag hatar när den inte gör skillmoven när man försöker lägga... Vet du vad jag menar, Alex, med det? Man ska göra en skillmove och så gör den till skillmoven. David Luiz. Aubameyang. Eusebio. Alltså, det är så jävla... It's good play this. The opposition can't get at them when they're keeping the ball. Men du skämtar med ta bollen. Good save by the keeper. Jag kan ju inte göra mål på den här gabben. Riyad Mahrez. Och så går han på sina smuts. That's PK with the interception. Kontringar liksom. Jag har tagit på min telefon 15 gånger nu. Good defending. Kom igen, snäpp. Salah now. Snart, alltså Neymar har varit oinsynlig. Jag funderar på att lägga in Mertens 90-ritade. Jorginho, Wijnaldum.
Mohamed Salah. Okej, men snälla Iba, end my fucking suffering! Oh my days, vad är det för fucking... Det här är särskilt kanske fjärde skott eller någonting på hela matchen. Vad är det för fucking spel? Snälla, okej, nu kishade han inte. Okej, det var jag som igen. Gerard har inte varit så bra, så vi tar in så ser på där. Då ser vi så här. Det är så att han var en defensiv. Han tänker man lite mer offensiv. Nu kan jag bara söka ner en bit här. Korvstål, va? Men jag kommer åka ut nu. Jag kommer åka ut. Nej. They've made the defenders turn here with that pass. Well, he fancied his chance, but he had the technique to get that on target, but it didn't work out. Just wonder whether he took his eye off the ball at the last moment. Wijnaldum. Walker. And it's Crespo. Mohamed Salah. Trying to get the ball. Jörge Hadji. Men för fuck's sake han det. Jag prickar på passen, ska man passar inte. Controlled attacking play, but it's come to nothing in the end. Och så har man ju fucking Fellini som är seg som fan. Men snälla, och det spelet är så fucking bullshit. Det spelet är så fucking bullshit. Oh my god, det fuck sake. Snälla. Moussa Sissoko, vad fan gör Zidane i lagen när Moussa Sissoko på bänken? Alltså sätt in Moussa Sissoko, det är en game changer. Alltså det behöver vi inte. Han får alltså så här tryck ifrån Piqué, som att det inte var någonting. Piqué hade boll, han hade bollen, Piqué kommer in framför, nej. Inte en chans. Sitter och dominerar, men jag sitter ju och spelar bra och sen kommer han tre skott, tre mål. Fan vad äckligt. Och det är helt jävla insane. Hur det nyss 2-2, Alex. Fucking knullar in Salah. Fucking äckligt. Well, he can't go for goal, but it is a dangerous situation this because if he gets it on the money, it's going to be hard to defend against. He's given the free kick. It's in a really threatening position too. Dålig. Where it's a promising position. Got to try and test the keeper here. It's a good ball. They could be in. Well, just when he looks quiet and ineffective, Mahrez comes up with something like this. And now you notice him, don't you? Fyra noll. The opposition in danger of being blown away here. By the remarkable. Can you believe what we've seen in the... Nej, can you believe? Han har 5 skott, 4 mål. Jag har Goat Boys 7-0-7-6. Nej. Han kan inte göra mål på det här. Nej, vilket Fy fan, alltså. Den studsar min spelare till han. Så gör han mål. Men oh my fucking god, jag ska bli fucking lätt. Han kör droppback, alla där veckan kör droppback. Hans fys, oh nej. Så jävla tråkig, han time wasted också, eller? Fan vittan måste göra, han måste jävla dåligt, han visste inte vad han skulle göra. Mm, fyra. Fan. Det är så jävla. Jävla premium goalpack och premium goalpack, de får mig aldrig någonting. Here's Wijnaldum. Excellent interception. Opening them up with a through pass. Disappointed that that didn't lead to more. Sissoko. To Hadji. Hadji. He's looking for the cross. And here's Paul Pogba.
Pepe. That's straightforward enough for the goalkeeper. Good hands, but it would have been a surprise if he dropped it. Yeah, kept his eye on the ball. Good handling from him. Bit of space for him. Now out on the wing. Here's a chance to whip it in. Mahrez. Oh, they couldn't keep possession. They've given it away. Well, it's a penalty. Oh, det är så jävla bullshit. Jag spelat om kit. Better this time from the keeper. Well, he's kept going, hasn't he? He's kept his head up, and maybe that'll be the turn in terms of his form out here. Gives it away. Put through by Crespo. Well, it's come to nothing in the end. Riyad Mahrez. Mahrez wriggled past one man. Good vision here. Well, they could have been opened up there, but the interception stopped that. There's danger if he gets his shot away. Strange, really, from such a good position and such a good player, because he's hit it so hard. Yeah, that's not like him at all. Don't know why he tried to finish like that. Nej, nej, Sissoko, Sissoko kan jag vara fast som helst, han får inget kort. Crespo, we could be in. He's in the clear. To the rescue, and how? Here's Eusebio. It's a very good interception. And back to Lloris. Now Mahrez, Eusebio, with his skill, here's a chance, really at the extent of his reach to make that very fine stop. In goes the corner, keeper goes for a punch. And that'll be a throw. Now they've got the ball. Men domaren, what the fuck, han sitter och kommer in i mina spelare. Nej, men det är inget. Mohamed Salah. Looking for teammates in the middle. Saved, not decisively. That shot's blocked very quickly. Men alltså snälla, ej, alltså så här. Jag skämtar inte nu, alltså så här, snälla. Alltså, var lite fucking. You could tell the keeper was pleased with that and... Why wouldn't he be? Hey, at the top draw, that save. Now he can cross it. David Luiz. Eusebio. Well, not surprisingly, those fans convinced it was a penalty. I'm not sure it was, though. Moussa Sissoko. It's Crespo with a through pass. Taking on a couple of opponents now. Jorginho Wijnaldum. Held off the opponent well. Men alltså jag vill skicka den här matchen. Alltså du ska få se varje närkamp. Spelar ingen roll. Pogba, vi kan inte vinna en enda närkamp. Där fick jag en närkamp till mig. The countdown is on. We're into 9 minutes now. Cuts it out nicely. Very confident, even in his own defensive third, to keep the ball. Well, this is a real shock. You can see it in the faces of the players, and you can hear it in the lack of noise, if you like, from the supporters. Well, those fans can't even be bothered to give their players any stick at the moment. They're just stunned into silence. Kyle Walker, that's an easy interception. The pass wasn't really. It's a good pass in behind the defenders. Well, it's come to nothing in the end. Giving it away under no pressure at all. Ronaldo,
clean through, one-on-one against the goalkeeper. Yeah, it's a wonderful stop, Martin, isn't it? And no bits and pieces either to follow up on. And Crespo making a run. They can be quick on the break now, and he could get away here. Got to keep his nerve here. Sweeping upfield and scoring in style. Well, that is the perfect example of a modern-day counter-attack, Martin. Wonderful. Åh, fan gör ni? Jag förlorade den matchen, Filip. Och det var deprimerande. Han gjorde ett mål i sista minuten. No, jag ska göra Team of the Week upgrade pack nu, Filip. Vad fan är det? Vi ska se. Det var väl låter som Team of the Week upgrade. Man får en Team of the Week. Men snälla Adi, alltså jag kommer typ hänga dig på någon på en jävla båda. Nu kommer jag sitta och köra fucking Gameboy. Ja, nu kommer jag inte göra Gameboy. Ja man, det har gjort en jävla fucking matchen. Kolla upp det. Ja, ja, ja. Ja, ja. Jo, han på något sätt. Alltså, jag vill skicka den här matchen för att jag vill verkligen att ni ska lida med mig. För att det kan inte vara någon med så här mycket tur. Alltså, så här, det kan inte vara någon med så här mycket tur någonsin. Eller jag tror att det är jag som har otur egentligen. För att jag får ingenting med mig i den här matchen. Men han får allting. Jag har 12 skott, han har 5-1 och röstar 5-1 till honom. Jag blir helt jävla frustrerad för att det är så fucking äckligt. Det är så äckligt, det är så äckligt, det är så äckligt. Så oförtjänat. Så jätteoförtjänat, helvete. Jag hade mycket bättre lag än honom. Han säger, jag är fan chockad att du inte körde Sissoko. Det är det bästa kortet i hela spelet. Jag spelade ju Sissoko sista matchen. Ja, du såg ju fucking omöjlig han var. Han behövde inte ens skydda bollen. Fan, sjukt. Var det här bara från det här Team of the Week? Nej, från Team of the Week 5-1 till den här. Walk out, snälla. Walk out. Nej. Quarson. Jag och mannen fick inte heller någon walk out. Jag vill ge 79 rated. Målis. Mums. Nej, ska. Men jag bara får mina Weekend League Awards nu. Ja, det vill jag också, fast jag vet att jag inte kommer få någonting. Aj, fy fan ni är, vad äckliga ni är. Ni är på riktigt förstörda spel.